Här brister det för Sanna Nilsen i direktsändning. Frågan blir för mycket. Sanna Nilsen samarbetar med den ideella organisationen GAPF, Glöm aldrig Pela och Fadime, mot hedersvåld och förtryck. I en ny intervju om ändamålet kommer artisten in på sonen Gibson, vilket gör henne märkbart berörd. I slutet på januari varje år anordnas Fadime-dagarna av den ideella organisationen GAPF, Glöm aldrig Pela och Fadime. Under dessa dagar arbetar de på olika sätt med att nå ut med sitt budskap, att stötta och hjälpa personer som lever under hedersrelaterat våld. I kvällens Efter Fem gästades Tilde Don Paula av grundaren av organisationen, Sara Mohammad och artisten Sanna Nilsen, som i år kommer att sjunga på Fadime-galan som hålls nu på söndag. Sanna har också varit med och designat en blus tillsammans med Camilla Thulin, vilken hon kommer sälja för att samla in pengar till ändamålet. Sanna Nilsens starka ord om sonen, känslosamma stunden i direktsändning. I intervjun talar de om det allvarsamma ämnet som drabbar många i Sverige än idag, vilket får Sanna Nilsen att bli märkbart berörd i det direktsända TV4-programmet. Fadime och Pela har jag haft med mig också i mitt liv på något sätt sedan man fick veta om detta fruktansvärda, säger hon och fortsätter. Framförallt som förälder, och människa. Som mamma till min 2-åriga älskade lilla son. Så bara känner jag att jag förstår inte hur det kan vara så. Jag tänker att jag som mamma vill ju bara ta hand om min lilla älskling och att han ska få leva precis det liv han vill leva. Få älska precis den han vill älska och leva sitt eget liv på sina villkor. Och det är så svårt att förstå att det inte är så för alla. Därför visar inte Sanna Nilsen upp sonen Gibson offentligt. Sannas lilla älskling är sonen Gibson, som kom till världen i oktober 2021. Trots att han hunnit bli över 2 år har man fått se väldigt lite av den lilla pojken. När hen träffade Sanna Nilsen inför premiären av Stjärnorna på slottet berättade hon varför hon inte vill visa upp sonen i offentligheten. Fortsätt läsa. Jag är väldigt mån om att han ska få vara privat och han ska få välja själv om han vill bli visad på bild eller inte. Han är 2 år och har ingen aning om världen där ute. Det är mitt jobb och hans pappas jobb att guida honom igenom det och skydda honom så gott vi kan, sa hon då. Så här får man ibland se skymten av lilla Gibson.